Välkomna hit till Tomnes gård. Jag heter Peter. Och jag heter Barbro. Och vi sitter här i gröngräset. En skön, härlig sommarkväll. Men det känns ändå lite ovant. Vi har ju liksom för vana att dela det här med många vänner och många andra människor. Just en sån här lördagkväll före midsommar. Och just vid den här tiden så har det flera timmar innan dess strömmat in folk på gården med filtar och fällstolar och satt sig i våra trädgårdsmöbler och med fikakorgar och det har spelats lite här och lite där. Fullt liv och lek på gården. Och från ladan där har man hört soundcheck av Nils och Love som har sett till så banden låter så bra som möjligt. Gott och Reko restaurangen i Falun har ordnat med för lite festivalmat och vänner och bekanta hjälpt oss under kvällen och laga mat till artister. Och ja, det har varit liv och levande hela kvällen här innan vi börjar. Men så klockan 19.00, då kör det igång och då faller allt på plats. Och så tänkte vi att det skulle kännas lite grann i år också. Så vi har hört oss för med lite artister som har gjort lite avtryck här i ladan under årens lopp. Och undrat lite grann om de hade möjlighet att hjälpa oss den här kvällen. Och spela in någonting som är lite exklusivt just för den här kvällen. Och vi har fått gensvar från alla att de gärna gör detta för kvällen och för barnen. Som de gjort för här på våren. Och det sänds alltså digitalt i år. Och eftersom Barbro och jag här, vi är inte något vidare bra på det där, så har vi fått hjälp av föreningens Ida och Emilia som satt ihop detta för oss alla. Och bakom telefonen, kameran, så sitter Lisa Bläckt här som också ska ge en liten vink om sin verksamhet här som också har anknytning till. Så jag lämnar det till dig, Barbro. Och vi gör ju alltså den här kvällen till förmån för vår förening Gatubarn i Nepal. Och vi har gjort det här i många år. Vi har haft konserter, tror jag, nu i 10 år snart. Just ämnade åt gatubarn i Nepal. Varför det blev så, det är därför att vi vid ett tillfälle, snart 10 år sedan, så träffade vi Eva Holmberg Tedert på ett ställe. Och vi började prata genast om Nepal. Vi blev väldigt intresserade och också väldigt starkt berörda. För det Eva berättade om, det var om människors olika uppväxtvillkor där borta. Och hon nämnde gatubarnen som berörde henne väldigt mycket. Det var mycket pojkar såg hon, men det var väldigt få flickor, nästan inga flickor. Och det gjorde henne fundersam, men hon fick veta att dessa flickor som var föräldralösa och tillbringade sin tid på gatan och bodde där, de togs till fånga och såldes i trafficking-ärenden. Det berörde Eva jättemycket. Och då startade hon vår förening, tror jag, eller den kanske redan var startad då. Men hon började samla ihop ett team i Nepal, i Kathmandu, och började söka sponsorer i Sverige till att bygga ett hem för just flickorna. Och det blev ett fint hem för 14 stycken föräldralösa flickor som har och håller på att växa upp där. Och där försökte hon som sagt sponsorer. Och vi träffade Eva under många tillfällen och vi lyssnade och hörde och kände oss också väldigt starkt att vi ville bidra. Och hur kan vi göra någonting? Eva berättade att man behöver sponsorer, man behöver ha några som betalar för var en flicka, deras uppehälle, deras skola, deras utbildning, deras liv i Nepal. Så
Vi fick tilldelat oss en flicka som vi har följt under många år. Varje månad skickar vi in pengar till henne och vi har haft kontakt via brev men också nu via Facebook. Och Benita heter hon, så vi vill hälsa lite extra nu till Benita. Men alla hennes systrar vill vi också hälsa jättemycket till. För det är nämligen så att vi åkte dit. Vi, det är nog, vad kan det vara nu? 5 år sedan. Kanske. 5 år sedan kanske, ja. Så åkte vi till Nepal och vi tillbringade en vecka med flickorna. Vi hade faktiskt en hel resväska med oss med musikinstrument. Så vi hade mycket roligt. Vi slatschade och spelade och sjöng och hade väldigt roligt. Och det minns vi med värme. Det är en väldigt stark upplevelse att få komma dit och att få resa runt. Och vi ser ju också vilken god grund den här föreningen vilar på när vi kommer ner och ser hur välordnat allting var. Nu har jag bara berättat om det här hemmet för de här flickorna. Det kommer Eva och Ida berätta mer om sen, för den här föreningen har växt. Det har blivit så mycket mer. Men vårt engagemang som vi brinner för, det är den här lördagen innan midsommar, att få göra den. Och vi har fått så många människor som kommer hit och vi har fått så många artister som gärna ställer upp helt gratis och spelar för den här välgörenheten. Och jag vill visa er en teckning av en liten flicka, dotter till en av våra artister här. Hon heter Adele. Och hon har gjort en teckning, och den ska jag visa er, som har en slogan som vi använder. Vi bygger en bro från Tomnes till Kathmandu. Och den här målade hon, den har vi haft på väggen under alla våra konserter sedan vi fick den. Och det är väl fantastiskt att musiken, den känner inga gränser. Den fortsätter oavsett om det är coronavirus eller om det är utrikes utflygningsförbud eller om det är andra saker. Den går som en bro, flyger den från Tomnes till Kathmandu och förenar oss. Och det är vi jätteglada för. Nu lämnar jag över ordet till dig, Peter. Ja, då skulle jag vilja börjar den här musikaliska aftonen med kvällen med att presentera Jean-Pierre Rivère. Jean-Pierre Rivère är en fantastisk durspelare från Frankrike som flyttade hit till Sverige och för att erövra den svenska folkmusiken. Han har gjort det så till den grad att han har blivit riksspelman. Men samtidigt kan man märka att det finns en liten fransk accent i hans spelande. Så varsågod, Jean-Pierre.
Tack så mycket Jean-Pierre för din fina polska. Dan Andersson är ju våran finmarksskald och poet. Och han har skrivit en dikt som heter Om aftonen. Och den skulle jag vilja sjunga för er. Och melodin har jag satt till. Det var om aftonen. Som sommaren flög rakt i famnen min. Och jag log som i min späda barndomstid. Och röda, röda blomster i mitt hjärta gingo in. Med en doft som var som evighetens frid. Det var om aftonen. Jag älskade det som jag aldrig älskat förr. Och all världen var min sköna mörka brud. Och mitt hjärta stod på gaven som en salighetens dörr. Med en ingång till förbarmandet och Gud. Och jag hörde gamla sånger komma åter hemifrån. Av det ljus jag drack blev själen stor och ny. Och alla gamla, gamla träd och alla glänsande strån sjöng och in mig i min barndoms gröna by. Och jag dansade bland träden och jag sjöng för ljung och sten. Och min visa var så hög som aldrig mer. Och den slocknade som glans av himlens sista sken. Det var om aftonen då solen hon gick ner. Det var om aftonen då solen. Nu vill jag presentera nästa band, Kolonin, som har varit här och spelat vid flertal tillfällen i våran lada. Och varje gång succé. Och de har ju gjort sig ett namn och blivit engagerade i alla möjliga sammanhang, lite kors och tvärs över världen. Så därför känns det väldigt roligt för oss att få med här ikväll Kolonin. Hejsan allesammans. 2014 befann jag mig i Kathmandu på ett barnhem. Och ikväll så är den här alla de här filmerna som vi och ni alla har gjort tillägnade till dem för att samla in pengar i dessa svåra tider. Här kommer en ny låt från Kolonien. Stor kram och kärlek till er alla. Hej då.
Den 13 juni så arrangeras musikfesten i Tomnas. Och det är ju någonting som är en stor del av vår förening som insamlingsevenemang varje år. Och i år kan vi ju tyvärr inte träffas i ladan som man har gjort tidigare år. Utan vi får köra det digitalt istället. Och jag är så otroligt tacksam och glad att Barbro och Peter ordnar det här i digitalt format i år. Och den här bron som leder från Tomnäs till Kathmandu, den känns så stark och det känns som den bryts aldrig. Utan till och med ett år som det här så håller denna bro. Och Barbro och Peter
få med musiker och är med själva. Och det här är någonting som våra barn och ungdomar i Nepal, de vet mycket väl om det här. Och de brukar gå in och titta lite grann på små filmsnuttar och sånt som jag och andra som är med och brukar vara med på Tomnes spelar in för att höra musiken. Och en del av er som var med, kommer ni ihåg förra året? Jag tänkte precis säga ja. Det. För ett år sedan så var ju Alicia i Sverige och då pratade ju hon på scenen. Jag stod där också bredvid henne. Och det var ju väldigt många som blev rörda av hennes berättelse som hon berättade där. Och det är ju en väldigt rolig grej, och Alicia pratar ju om det än idag, att hon var med om det. Och fick stå på scenen. Exakt. På det här sättet. Så i år, vi ber att få tacka alldeles otroligt mycket till Barbro Peter, såklart. Såklart. Men också till alla musiker som vi ska få höra här nu idag. Och till alla er som är med och hjälper till och stöttar barnen och ungdomarna i Nepal. Och ni ska veta att i år är det viktigare än någonsin med det stöd vi kan få. Vi i Föreningen för gatubarn i Nepal. Det stöd vi kan få från er för att se till att inte de barn och ungdomar som vi ansvarar för, som går i skolan och som det går bra för, så att de inte ska ramla ut på gatorna igen, utan att vi ska fortsätta och jobba för deras framtid. Absolut. Tack ska ni ha för att ni är med. Tack så jättemycket. Hej. Hej, hej. Och välkomna till Tomnes lada, fast i Vikarbyn den här gången, med Rättvik och Siljan här bakom. Jag heter Jeanette. Och jag heter Peter. Och vi spelar idag för er och för gatubarnen i Nepal. Och det blir en polska ifrån Mora. Kolärkers polska, en gång spelat av Hins Anders. Thank you.
ett stort och varmt tack till Jeanette och Peter som spelade här för, kan det vara, 4-5 år sedan. Så fint och så vackert och så folklig musik med Siljan och Dalarna i bakgrunden. Väldigt fint inspelat tycker jag och vi som har sett den. Och då ska vi gå till nästa artist. Det är våran son Elias som är lite multimusiker och levnadskonstnär, bor nere i Uddebo. Och han vill så gärna bidra till den här kvällen så att han kommer att spela en dragspelslåt som han själv har gjort. Och efter honom så får vi njuta av Good Harvest. Och Good Harvest är lite, har vi en liten speciell relation till på ett plan därför att de gjorde faktiskt sin första konsert här i ladan för många år sedan. Den allra första konsert. Och så vet vi, många av oss som känner till dem, att det har gått väldigt, väldigt bra för dem. Så nu kan de, nu spelar de på långa turnéer och med i många mediala sammanhang och tv och lite varstans. Senast på nationaldagen från Gunnar Lund. Nej, Skansen. Nåväl, så att de kommer att ge oss ett bidrag här. Och det ser vi otroligt mycket fram emot också. Men vi börjar med Elias. Så varsågod Elias. Som kanske annars skulle ha varit i Tomnes lada. Ja. På Peter och Barbros fantastiska musikfest. Ja. Det var faktiskt vår första spelning som du. Ja, precis. Som gjorde där för kanske 10 år sedan. Ja, men det var 10 år sedan. Det var det. Vi säger det. Det låter bra. Jag känner mig ganska säker nu.
Vi tänkte att vi ska sjunga Ingen stund är så som denna, som vi har tonsatt från en Karin Boye-dikt. Aftonbön heter dikten. Ja. Vi kallar den för Ingen stund är så som denna. Mm, det känns rätt. Ingen stund är så som denna, kvällens sista tysta timma. Inga sorger längre bränna, inga stämmor mera stimma. Tag du nu i dina händer denna dagen som förflutit. Visst jag vet det gott du vänder, vad jag hållit eller brutit. Ont jag tänker, ont jag handlar, men du läker allt och renar. Mina dagar du förvandlar, så från krus till ädla stenar. Yandirari, yandireira, yandirateirudenbeira. Yandirari, yandireira, yandirateirudenbeira. Du får lyfta, du får bära, jag kan bara allting lämna. Tag mig, led mig, håll mig nära, ske mig vad du sen må ämna. Yandirari, yandireira, yandirateirudenbeira. Yandirari, yandireira, yandirateirudenbeira. Yandirari, yandireira, yandirateirudenbeira. Yandirari, yandireira, yandirateirudenbeira. Ha en jättefin sommar och ta hand om er. Hejdå! Hejsan, det är vi som är Symbio. Jag heter Lars Emil, spelar dragspel. Det här är min gode vän Johannes som spelar vevlira. Och vi minns med glädje de fina stunder som vi har haft tillsammans med våra vänner Barbro och Peter Grind. När vi har spelat i Tones lada och alla fina stunder kring det. Vi ser fram emot att få komma tillbaka till Tones och spela vår musik. Det är ju lite svårt nu, men i framtiden så är vi helt säkra på att vi kommer att ses där igen. Nu ska vi spela en av våra låtar för er. Thank you.
Tack så mycket Symbio för era fantastiska inslag här ikväll. Mm. Och den musik ni spelar och den entusiasmen runt det. Det är så fint att höra. Och vi ska nog se till så ni får spela ladan och vinet fler tillfällen. Om inte annat för att få träffa er. Det är alltid lika roligt. Och, men nu kommer vi att gå vidare till Kaleido. Kaleido, det är ju det bandet som min bror Erik och jag startade för många år sedan nu. Så har jag varit ute i olika konstellationer genom årens lopp. Och, men ikväll så ska vi få återuppleva känslan av att få spela med Catalina Langborn som väldigt ung började med Kaleido för många år sedan nu. Och sen har hon då utvecklats vidare att genom musikhögskolan i Stockholm och blivit en fullfjädrad violinist inom operavärlden i Stockholm och driver sitt företag Operabyrån tillsammans med några andra. Så hon blev yrkesmusiker och det är så roligt att få göra det här inslaget ikväll med Catalina Langborn. Och låten är Sommarfri vals, en sån pärla som vi har spelat väldigt många gånger. Den är gjord av min bror Erik. Så, Kaleido! Thank you.
Tack så jättemycket Kaleido för den här fina, underbara låten. Det var så roligt att höra er igen för det var länge sedan sist. Men det var fint. Ja, nu är det dags så smått och sakta men säkert tacka så mycket för den här underbara kvällen med all musik och allt som har blivit sagt. Och ni, nu vet ni att det här kan man stödja på många olika sätt. Man kan, som ni har sett ikväll, swisha och man kan också bli bidragsgivare lite mer långsiktigt. Man kan gå med och gå in i föreningen och få material, få brev lite regelbundet vad som händer. Och precis allt vi kan samla ihop behövs så innerligt väl. Så vi hoppas verkligen att ni tänker på det nu ikväll. Ja, så är det som roligast så börjar det bli slut. Ja, börjar bli slut. Inte än riktigt. Vi har kvar en grupp som heter Duo Stemia. Det är en duo. Och Somia är frisk här. Hon har spelat också med Kaleido. Och en underbar violinist. Och Stefan Frisk också, hennes man. Och de gjorde en bejublad konsert här i ladan också. Så att de ville vi definitivt skulle vara med och det ville de så hemskt gärna också. Så vi kommer att... Ja, först kanske jag då innan det så vill jag gärna naturligtvis skicka tack till alla som hjälps åt för att skapa den här kvällen och alla musiker. Vi ska ha ett stort, stort tack för att ni har bidragit ikväll. Mm, verkligen. Tusen tack. Men... så här i sommartider så har Stefan och Somia spelat in en riktigt härlig svensk vals ifrån grönskande sommarstugan på andra sidan sjön här. Så vi tycker det passar väldigt bra att vi får ge oss in i sommaren med deras fina sånglåt rakt in i grönskan. Precis rakt över sjön. Ja, precis. På andra sidan. Ja. Mm. Så roligt att ni har varit med oss den här stunden. Och så, ja, nästa år. Ja, nästa år, vad händer då? Jo, då, lördagen innan midsommar, alltid samma lördag. Då samlas vi här på gården och i ladan. För då kör vi live riktigt. Yeah. Och då får man kramas och då får man... lyssna på musik riktigt live. Så välkomna nästa år till ladan. Vi ses. Vi ses. Hej då. Hej då. Hej. Vi är Duo Stemia och består av mig Somia. Och mig Stefan Frisk. Det är ju fantastiskt det här med musik. Hur det kan sammanfläta människor gränslöst. Vi har ju följt Peter och Barbros fantastiska resa ner till Nepal tillsammans med Eva som är grundare för Gatubarn i Nepal. Eva har ju gjort och fortfarande gör ett väldigt fantastiskt arbete som är otroligt inspirerande. Och det har ju liksom blivit till vår hjärtefråga med just barnen i Nepal. Så därför vill vi vara med och bidra med en låt som heter Tralala-valsen utav Ola Bäckström.